tas med, nu tar med han i England när han ska mördas. De spelar i den här teateruppsättningen, de spelar sjömän som kommer för att berätta att han ska klara sig. Så, och då spelar de också Kanso och Gyllenstedt. Och det gör att hela pjäsen förtätas på ett sätt som jag tycker är mycket bra. Nu tillbaka musiken. Ja, just det. De har musik av den här amerikansk-franska systraduon som heter Coco Rusi. De spelar en slags ganska mjuk indie-pop. Och det är ett balladtema som ständigt återkommer som sjungs av Ophelia Gaston. Det här life is like a roller coaster. Lite som en berg-och-dal-bana. Ja, det blir kul att det blir bra. Ja, alltså... Lars Ahlqvists föreställningar tycker jag är väldigt bra. Dessutom har han givetvis väldigt mycket när han har gjort scenografi. Ja, och där får vi gå till Unga Klara. Då är det inte fullt så sjuktigt. Ja, det är Edvard den andra på Unga Klara. Det är Susanne Osten som nyligen har fått TCOs kulturpris för sitt arbete med teater för barn och ungdomar. Som sätter upp Christopher Marlowes drama från, vad kan det vara, 1589 någonting. Men vad fan, du vet ju, du har ju pappret framför dig. 1589 någonting.